Arina, er det første for to vi vil så stort tiltak, beinleis i Norrland i Oston, og beinleis i Sjåvarpe, Utvarpe, og av internettet har vi hørt, og hvordan kjennes det? Du, jeg må si at det er veldig nervøs, og begynner vi, men jeg har alltid gått frier. Det er så løy hvis jeg rasslen, ja, så. Jeg kan ikke tanke om musene. Musene som banger for kjettene, kjettene banger for hunden og to løyber nå, hunden er banger for herresøynen, og herren er banger for konene, og hva er det hvor konene er banger for det? Onkel? Musene. Det er alltid noe forferdelig mat. Og det er den neste bølgen er godt dømme på. Det er jo rett og i Solva Ford er forsanger i neste bølge, men hun kommer som dessert i øre og leser med vi Trimon Kaur Kvinnon, tog det var herrene som tager seg rett i første landet. Og der er Georg Estanar, Ronny Nilsen, Kolbein Simonsen, Johan Peter Adriasen og Gitar, Bant her, han begynner nå, Hans Karl Hansen.
blind, I couldn't see that the love you offered me, it would never set me free. I'm gonna make it mine, don't you know it's baby yours or mine. Surrender finally, you are showing me the way, and I know I want to stay. Are you real or fantasy? Every night tormenting me, only person in my sleep. Bye. Woo!
fyrir tó meka sætja. Alt tøyt var moi. Var tøyt.
bless you all. Takk fyrir Tom, som jo alders president for her kvöld, og godt å søtja kvånefølgelsen av paddelen. Tomleggerne i Tom har jo som alle hinner eisene haft mulighet her i vikene at være til ymsa fyrlestrar som har vært hilt ned i samband med at disse gestene som er kommet til følger i samband med finalene her. Og jeg ser gestene til å ombå fyrir festivalene i Danmark, plateutgivere, ommälare och så är ni också tonläggare. En av dem är tonläggaren och sjönläggaren Egil Olafsson. Han är orsländare och han hällt nu ett kväll en fyrläster om framförslå. Och vi hörde också man tröntor oss den. Mävlen skattlåter. Han är hundrar och så han rockar. Det blir inte bättre än bra. Spännande det är helt säkert. Här är jag finns stora mannen Egil vid sidan av mig. Och han är rockare och allt möjligt snedigt. Egil, först och främst vill jag säga välkommen till Färöarna. Tack för det. Tack för det. Jag gläder mig alltid att gå till Färöarna. Du lyder bra. Men vi är inte här för att snacka om rara människor. Nej. Vi ska prata om... dance moves och så vidare. Dance moves. Du vet jag känner ju inte till så många dance moves men jag känner till andra olika moves alltså för exempel you know I don't want to be a liar, you know, and he always kept his hand like this. You know who is? Vem är han? Ja, riktigt. Ja. Och men jag har i huvudet har jag all slags metoder och trickser med du vet, dramatik och så här. Skildu mig æra skruggur lítils háttar. Hef ég þá aldrei öskur ljónsins heyrt og heyrt brim í stríðum storma ham. Ansa mér móðir hví ætlurðu forðum upp í til bónda þíns. Eftir það rann í ófarnaðar skorðum ævi veslings mín. Vad var det för någon? Torgå. Gå kan du stäcka det av när det. Har rast. Jag ska röna, tror du. Jag vet inte hur snäckt du fick spår ur oss här, men jag har nu vimmar här, Egil Olafsson, välkommen till dig. Tack. Jag har gott tänkt mig att veta, vad är det du menar med framträdan? Vad är det helt precis som vi kan lära dig? Får jag först säga att det är... en stor glädje för mig att uppleva grandfinalen av Prix Färöarna. Ja. Och åtta hur många, överhört många unga, talenterade och talenter ni har här i landet. Och jag måste säga att jag tror att något som detta här är ganska viktigt för att framtiden kommer till mig att spörja om kreativitet. Ja. Och det är de unga människorna som är kreativa och de stimulerar de andra. Men vad kan du lära dem? Det vet jag inte om jag kan lära dem någonting, vet du. Men alltså om man kort sagt så kan man säga att det att framträda på en scen eller tribune det angår nettopp detta här att man ska vara ögonblickets herre. Om man kan säga så. Ja. Och man ska vila i nuet. Och det är det som jag försöker att nå fram dem i fällskap. Nu har du inte, du kan inte säga någonting precis om de enkelta orkestrarna för de är färdiga här i afton. Men tror du att det som du har snackat med dem om, det är någonting som de har tagit till sig? Det tror jag på ett sätt. Alltså. Det kan man säga. Alltså. Och det är helt klart att de har... De är villiga att lära sig lite mer om det. Och den som är uvant att träda på scenen. Alltså faran är i de tillfällena. Att de tänker föran sig. Eller de tänker tillbaks. Men man ska ju nettopp uppleva ögonblicket. Och det är det som är viktigt. Alltså. För därför vilar man ju aldrig i nuet. I ögonblicket. Och så blir det ju ingen stämning. För man,
man tycker om man gör fel så tycker man om felen, men man ska sitta kvar i ögonblicket. Du sa oss någonting om att man ska mena någonting med musiken. Det ska vara en betydning bakom. Jo, det ska vara motivation för var ett bevegelse, alltså. Det måste vara. Och man måste ha, alltså det är inte, alltså nu pratar de om hur är rösten och så här, men det viktigaste är att man har någon tanke i bakhuvudet. Och att man tänker om, vad är det som jag sjunger om? Här, vilken slags mening här är för mig? Och hur kan jag presentera det och nå det fram till publikum? Tycker du att det har lyckats för dem, inte nu? Det här är, det må jag säga, jo, det har lyckats för dem. Och jag är helt säker att de håller på med att jobba med detta här nettopp. Att det är många saker som man måste tycka om innan man går på scenen. Alltså, det är ju primärt musiken också, men det är ju också det att alla bevegelser som vi känner till detta här, de kan, alltså den som är ovant, han vet, alltså han känner när han gör fel eller varför det, men han vet inte varför det går inte upp, varför det, han vet inte varför det funkar inte. Och det får vi i fällskap, det har vi försökt att finna ut av. Och det vet du vet varför det går fel, så du kan se jag till har dem, en, jag har en speciell mening om det, men det är ju så, det är detsamma med livet, alltså det finns inga regler, men jag kan försöka att hjälpa till. Jag har en erfarenhet av scenen och det som jag har lärt mig försöker jag att framföra till dem. Gott. Tack ska du ha, Olle. Du heter Egil Olafsson. Tack ska du ha. Och vi färre ut i sälna vid dag kvät och i framförslan hever av 2024 A-höraren. Lät någon höra vad det säger ut i kvare. Ja, det är så att det är inte få. Patsch är akkurat finns nu. Du är där tank som är färre på paddeln. Men nämligen framförslan hever faktiskt något snäck att säga fyra balkaner. Jag finns ju en här, Nilsson. Framförslan, kvät helt ut till den här tiden och en tuttning fyra balkaner. Ja, det var otroliga sån tuttning och särskilt kväll som kväll här, ljau är gott och ljus är gott och balkan spelar nog väl, men det krävs också extra för att vara helt gåvor och det är så gott och det är helt otroligt viktigt. Framförslan kan betyda både positivt och negativt i att som är balkar här röjna kanske gör också, men det är så bara gott ut med att göra det. Kvart allt om test du säger här ikväll, hur har du klarat så gott vi framförsligt sa det? 36% av balkanen har klarat sig öliga väl framförsligt och 32% har kanske inte klarat sig väl. Kan man ha då visst 32% kvart halter här? Det är 20 balkar som har spalt, så... Nej, men... Det är något det jag gör. Nej, jag håller bara att det är ödla och... Jag kör då att lägga väl som om nu. Nilsson, tack för det. Jag hälter att Popcorn vill gärna ha tanks av paddeln om. Jag ser till att du inte har dem. Ja, tack för det. Och vi färdar direkt om att ha paddeln först Jakob och Arina.